God morgon mamma och pappa. God morgon. Vad görs? Fotbollsträning, som varje lördag. Just det, glömde. Du är ganska glömsk nu för tiden, Jackie. Vad menar du? Du glömde ju hjälpa din mormor i butiken igår kväll. Nej, hon ringde och sa att jag inte behövde komma igår. Det är sant, det gjorde hon. Men dina danspartners då? Ali och Emma. Åh, de är trevliga. Alltid så artiga och hjälpsamma. Och distraherande. Nej, det är inte sant. De är båda duktiga elever och brukar hjälpa mig med läxorna. Du borde inte behöva hjälp med läxorna. Du borde kunna klara dem själv. Det är klart att jag gör dem själv. Men ibland behöver vi diskutera problem eller göra grupparbeten. Och det är de bra på. Och visst har de rest hem nu? Precis, till Australien och Tyskland. Det var skönt att höra. Så inga fler ursäkter eller distraktion. Snälla, glöm inte att det här är ett väldigt viktigt år för dig. Jag vet. Din mor och jag har offrat mycket för dina studier. Jag vet det, pappa. Du är en smart tjej, Jackie. Du kan bli precis vad du vill. Men som sagt, studierna är nyckeln. Precis. Bra i skolan, ett bra liv. Det är allt vi begär. Jag lovar att sköta mig. Det vet ni. Ja, det gör vi. Det är bara det att ibland behöver vi få höra det. Okej, pappa. Jag måste gå. Jag har mycket att göra idag. Hej, Millie! Kommer du ihåg mig? Ja, det är klart du gör. Gillar du fortfarande morötter? Hallå! Va? Du får inte vara här. Bara personal. Personal? Dan! Där är du. God morgon, Ali. Ali? Ja, oh, din dotter. Jajamän. Kommer till en från Singapore. Det här är Dan. Han har hjälpt oss här i några månader. Jaha, han verkar göra ett bra jobb. Du, det är bäst vi skyndar oss. Rideleverna kommer när som helst. Ses sen då. Ledsen, jag trodde du var en ridelev. Nästa gång får jag ha en skylt där det står. Jag bor här. Ja, okej. Kom nu, kom. Du, Ali, kan du hjälpa mig? Ledsen, brorsan, men det där får du klara själv. Men kom igen, du är skyldig med en tjänst, kommer du ihåg? Kom igen, vi hade en deal. Okej. Men du får hålla i säcken. Jag tar spaden. Topp. Du, så vem är den där Dan då? Hans föräldrar köpte gården här intill efter att du hade åkt till Singapore. Aha. Ja, han är grym. Han har hjälpt oss med ridlektioner och sånt. Jaså? Ja, han är en grym ryttare. Och han har verkligen hjälpt pappa. Ja, men nu när jag är tillbaks kanske jag kan ta ridlektionerna igen. Nej, det tycker jag att Dan ska göra. Pappa säger att han inte vet vad han skulle göra utan honom. Men, försiktigt. Det var nära min sko. Ledsen, jag siktar mot huvudet. Hej, jag letar efter Josh. Josh är där borta. Tack så mycket. Varsågod. Du gillar inte fotboll. Jag är bara på väg tillbaka från mormor. Ah, okej. Okay. Så, jag undrar en sak. Det där chattrumsprogrammet du gav oss. Vad är det med det? Inget egentligen. Undrar bara var du fått det ifrån. Ja, ett peer-to-peer-nätverk. Jag minns inte vilket. Är inte det olagligt, som att ladda ner musik? Nej, det är coolt. Så länge det är okej med den som skrev programmet. Åh, känner du honom? Nej. Men kollar du inte om det fanns virus och sånt? Klart jag gjorde. Vad är det? Funkar inte som det ska. Vill du att jag ska installera om det? Nej, det är lugnt. Jag bara undrar. Tack i alla fall. Så, verkligen snyggt mål du gjorde där borta.
Tack. Enligt Josh är det bara ett normalt program. Han provade på sin dator först. Så vad hände när vi använde det? Jag tror jag vet. Kolla på USB-stickorna vi fick. Min sitter fast i datorn. Min med. Jag tror att när kortslutningen nådde diskarna så hände något skumt. Något som aldrig händer annars. Dator voodoo. Voodoo? När grejer händer som man inte fattar varför. Frågan är, tror ni vi kan pröva det igen? Det måste vi. Absolut, jag håller med Emma. Ta det lugnt, vi har ingen aning om vad det är än. Men det gick ju bra förra gången. Det var förra gången. Vi har inga bevis på att vi har kontroll över det. Oh, men sluta, förstår du inte vad det här betyder? Nu kan vi träffas precis när vi vill. Ja, som typ nu. Ali, Emma, stanna här Jackie. För då kan du hämta hjälp om något går fel. Hjälp av vem? Ja! Ja, det funkar igen! Dubbelkolla. Två armar, två ben, ett huvud. Japp, allt där! Emma? Vi är här. Allt är bra. Skynda dig, Jackie. Vi väntar på dig. Jag vet inte. Snälla, Jackie! Jag bara... Det är för farligt. Vi vet inte vad det är. Men... Varför gjorde du så där? Jag fick precis en idé. Om vi länkar Jackies kod till våra mobiler så kanske hon kommer hit. Tror du det? Det är värt ett försök. Så 4383. Ali, det är din kod. Hennes är 4384. Okej. 4384. Beredd? Det gick inte. Om vi försöker koden baklänges då? Varför inte? 4834. Ali? Emma? Jackie! Var är vi? I mitt sovrum. I Singapore? Vad har ni gjort? Vi knappar bara in din kod baklänges och så kom vi hit. Det är ju helt otroligt. Fattar ni vad det här betyder? Om det funkar hem till Jackie... Så kommer det funka hem till dig och mig också. Vi kan resa runt jorden och vara jetsetters utan att flyga. Det är fantastiskt. Helt otroligt. Jackie? Det är Josh. Fort, göm er. Var? In hit. Kom igen. Aj! Jag vill snacka med dig. Okej, men fort. Jag är upptagen. Med vad då? Jag tyckte jag hörde röster. Röster? Oh, jag pratar bara med Ali och Emma. Ah, okej. Telefonen. Ja, så hur är det med Emma? Som det var sist du pratade med henne. Igår eftermiddag. Ja, okej. Ah, ska vi kolla in programmet då? Nej, jag har ju redan sagt att det funkar nu. Är du säker? Jag kan justera lite om bilden inte är bra. Nej, den är perfekt. Du behöver inte göra någonting. Om du säger det så. Åh, jag glömde säga en sak om programmet. Ja, vadå? Den jag laddade ner en betaversion. Som en provversion. Man har bara licens i 6 månader. Och sen... Ja, sen funkar det inte. Jag tror att kvalster där inne. Hörde jag rätt? Är det en betaversion? Programmet är tidsbegränsat. Orättvist. Världens bästa present. Så kan vi bara använda den i 6 månader. Ja, då får vi väl sätta igång då. Ja, du har rätt. Okej, vem vill hjälpa mig i hästarna mat? Vilka hästar? De som är i Australien såklart. Låter bra. Vänta, ha inte så bråttom. Är det verkligen en bra idé? Ja.